alltså. Ja, han tog ju med sig ut. Du ser vad tungt det är för att gå där. Anka! Ja. Hon bajsar. Kissar. De måste bajsa tillsammans. Susie, kom! Titt, är det lättare att skutta fram i snön? Susie! Jag måste göra den här kom nu tjejer! Kom! Jag går nu! Jag går nu! Kom! Det där är träning för dem. Hallå gamling! Duktig tjej! Ja, duktig bäcke! Duktig du har varit idag. Kom nu då! Vicka, kom! Vet du hur tjock is det? Kom då! Det är dags att gå in och elda lite. Dags att värma sig överhuvudtaget.